Jag heter Frasse, jag kommer från Spanien. Och jag vill berätta till oss vad hände där detta år. Då kommer kanske du att se vad kunde vara hit i Sverige i några år från nu. Några år före, 2008, började krisis. Det var som, vi har inga pengar, vi måste sakna allt som vi kan. Och vet du vad hände då? Först började de som var mer konfliktiva. De började med de som kontrollerade flygplatserna. Då sa de, men de i flygplatserna har deras bidrag saknades. Då ska vi sänka också. Kanske andra konfliktiva sektioner som de som tvättar hela staden. Därefter kom studenterna. De tog ut alla bidrag som vi hade. Vi hade att betala mer i universitetet. Om man hade att ta igen ett annat kurs, då måste han betala nästan hela kursen. Till exempel, hur mycket betalar vi hit i Sverige för att kunna studera? Jag tänker, jag måste betala bara 200 kronor varje 6 månader i Chalmers. I Spanien måste jag betala 2000 euros, det är 20 000 kronor hit. Vet du vad kan komma därefter? Efter de segnas studiebidrag, då ska de segnas alla bidrag som de ger. Det ska segnas bidrag i arbetskassa. Det ska segnas också bidrag som de ger till de som är jättegamla och kan inte arbeta. Därefter ska de säga, okej, eftersom alla har deras bidrag segnade, vi kan också segna lån. Och då, när vi kommer att vara så kompetitiva som Kina, jag tycker det. Vi måste kämpa för det som de vill ta av oss. Och vet du vad jag tänker? Vill de segna studiebidraget? Okej, segna studiebidraget. Men först, segna bara lån. Så mycket som ni segnar bara studiebidrag, eller mer. Så du kan visa att vi är i en krissituation och ni ställer inte bara pengar för att ta det till oss. Tack så mycket.